Idag drar den igång, försöker jag säga, årets stora bokrea. Ja, men så är det. Är du bra på att läsa böcker? Jag är rätt bra på att läsa böcker faktiskt. Tycker du om att läsa böcker? Ja, men jag läser böcker och läser väldigt mycket högt dessutom för mina barn. Oh. Och det tycker jag är jättekul. Men du hinner liksom läsa böcker i vardagen, så du jobbar ju så mycket. Ja, men jag försöker faktiskt. Ja. Så här, du vet, sitter man på tunnelbanan eller så. Så att, sen läser man rätt mycket böcker i det här jobbet också. Jo, men det gör man ju. Men min grej är ju att jag lyssnar på böcker. Annars skulle jag aldrig hinna läsa. Jag älskar att läsa böcker, men jag hinner inte det nu med småbarn och man jobbar och allting. Det är jättebra. Mm. Men vi har samlat tre av redaktionens riktiga bokmalare här för att få tips inför bokrean. Och här har vi god morgon, kompisar. Hur står det till med läsandet? Jo, men det står väl ganska bra till. Jag är väl som jag älskar att läsa också, och framförallt till att läsa riktiga böcker inbundna. Jag tycker det blir lite mysigare. Även om man är i samma text och innehåll, så blir det en annan känsla. Mm. Så jag har precis köpt den här 1793. En deckare tror jag att det är. Jag har inte hunnit öppna den. Jag skulle gjort det igår kväll, men jag somnade istället. Jag var på semester i november och läste den. Jag sträckläste den. Den är bra. Fantastisk. Ja, vad bra. Ja. Så jag älskar tidsskildringar. Och framförallt då Stockholm, läser hur det var här förut, tycker jag är riktigt spännande. Så jag ser fram emot det. Vad kul! Då det är så bra story. Vi ska kunna prata hela slotten om det här. Du får inte spoila här bara nu. Jag läskar den, absolut. Ja, otäck. Ja. Och du har läst den också? Ja, jag läst den. Okay. Så ni kan rekommendera min rekommendation? Ja, det är absolut. Absolut. Ja. Bra. Det kan vi säga. Frida då, brukar du läsa mycket? Ja, men det gör jag. Och deckare gillar jag ju. Så där som man riktigt inte kan lägga ner den. Det är det bästa. Det gillar jag. Mm. Det är jättekul. Har du någonting på gång nu då? Jag har ju fastnat för Höstdåd, Lamotte, som har skrivit. Ja. Det är den enda jag har läst av honom, men jag läser gärna fler. Mm. Den riktigt fångade mitt sinne. Ja, den var rolig. Det är spänning på hög nivå. Jag har inte läst honom än, så du får tips eller berätta efteråt om det var något. Absolut. Ja, det är många spännande böcker. Jag måste väl då erkänna att jag är inte den som bränner av böcker, liksom, bok efter bok. Sådär. Men, vet du, det är helt okej. Okay. Ja, vi är alla olika. Men någon gång då och då händer det. Och då, ofta så brukar det vara mer sportbiografier faktiskt jag läser. Men jag skulle vilja läsa en som jag har pratat med några andra kollegor här på jobbet. Och det är Factfulness med Hans Rosling, som jag har hört väldigt gott om. Så den hoppas jag faktiskt på ska bli en av få då sportbiografier jag går ifrån. Då. Ifrån, ja, just det. Du kommer att gilla den, tror jag faktiskt. Ja, men jag tror jag har inte läst den. Den är bra, va? Har du något tips? Ja, hur många som helst. Men ska jag välja en spontan så där, så är Majgull Axelsson en författare som jag tycker väldigt mycket om. Hon har skrivit en fantastisk bok som heter Jag heter inte Miriam, som handlar om en romsk flicka som överlever förintelsen och hamnar här i Sverige och får en fristad. Och det är en sån här bok som jag kommer aldrig glömma den. Det är en sån här som man bär med sig hela livet faktiskt. Ja, det är en fantastisk läsupplevelse. Ja. Jag kan tipsa om Mats Strandberg som har skrivit en bok som finns nu på bokrean som heter Hemmet. Och det är en riktigt kuslig historia. Det syns ser man, faktiskt. Men det är en riktigt kuslig historia. Han har skrivit jättemånga kusliga. Men han har en bok ute nu som heter Slutet som är bland det ruskigaste jag har läst. Vad har han i ögat? Ja, precis. Det återkommer vi till. Fyr, men, ja.